Nu är vi överkörda på läktaren, förmodligen inte på isen. Men idag gäller det att du och jag och alla andra ger alltså 110, eller? Stora ord av Daniel Karlborg. Vad tror du om matchen, Daniel? 2-5. Vi vet sedan tidigare att Mjölby har varit ganska så låga första perioden och släppt in mål mot topplagen tidigare. Vad tror du om första perioden idag? 2-0. 2-0 till? KK. Ja, är lite pessimistisk idag. Vi har en annan stor supporter. Grabbar! Tjena grabbar! Det är klart att grabben är kvar här, va? Kul att Tore är här! Det är lite kallt här nu, nej det var en villvär här nu. Hur jävlar ska vi vara på? Jävligt kul att Tore är här, vad tror du om matchen Tore? Ja det är skitbra här. Ja det är lite massa muppar här men vi tycker det är roligt. Vad tror du slutresultatet blir? Ja det blir ju 5-2 till Mjölby, det är ju helt klart redan från början. Det är bra! Det är mycket gos grabbarna här förstår du. Och två, Uffe gör två och sen gör den andra jävla tåpeljönsen, vad heter han? Ja, 17 Lindesberg är på. Och sen gör väl Wiklund den sista då, som det brukar vara. Ja. Uffe Söderström som bekant blir Mjölbys tränare nästa år. Vad tror du de kommer för gammal, han är för gammal! Ja, jag tror det blir kalas. Vad tror du Rydmark kontra Söderström, vad tror du skillnaden där? Ja, han vill ju ha med mig i laget, men jag tror inte den andra vill ha med mig, men annars är det rätt bra. Det är samma kille.